Hallå mina vänner, jag har alltid fett bra med er. Jag menar med mig är det sjukt bra. Sitter här, kollar in mot Lamborghini. Alltså är det någon som ser fetare? Wow, jag har inte typ sett det förrän nu. Men hur stor är de där fälgarna? Vad sjukt det där. Alltså jag älskar det här, det är vår lilla. Alltså en SVJ Roadster. Visst att det är en SVJ, men sen att det är en Roadster. Jag tycker det är fett kul att ha den här ett spel. Alltså, det är fett kul att köra den, jag gillar den. Ett problem med dock är att den är att den är bara 390. Jag får inte upp den till 400 plus rating. Så att den är inte till sin fulla potential. Men jag menar den mår ju bra annars liksom. Den mår ju riktigt bra annars. Jag ska bara kolla hur det ser ut med mot-endren-swapparen. Nej, det är inte någon värd idé alltså. Ingen bra idé. Men ni ser här. Vi har Ultimate Plus på den här delen. Men typ här har vi bara Elite Plus. Ifall vi låser upp, sig Ultimate Plus. Då kan jag gå upp till 395. Tar vi här avgasröret, låser upp på den. Då går också upp till 395. Plus det vi fick på den andra. Så då har vi 400. Så att det vi behöver göra är att vi behöver låsa upp lite Elite-delar. Eller lite Ultimate-delar. Såna här rosa delar. Och det gör man genom att köra race på natten. Och det vi också ska göra idag är att vi ska försöka slå ett nytt rekord. Jag har en achievement som är att jag ska få 1 miljon rep under en natt, som ni vet. Vi försökte få den här om dagen när vi körde BMW M3. Jag vill inte spoila något i avsnittet, men det var typ det sjukaste jag varit med om. Och jag är fortfarande i chocktillstånd efter det. Jag har gråtit mycket på kvällarna, bara så att ni vet det. Jag vet inte vad det delar jag med mig för mycket där. Jag har gråtit, i alla fall, så att ni vet det. Och jag tänker idag ska vi ta rekordet på nytt. Vi ska göra det. Men först, kan ni snälla följa mig på Instagram? Jag skulle uppskatta det alltså. Det vore gulligt. Ifall ni vill, L22pixie heter jag. Gå in och droppa en follow. För jag kommer svettas nu. Vi ska gå ut, det är nattdags. Åh, jag vet inte. Jag har aldrig flytt från polisen med Lambo förut. Jag vet inte hur den pallar trycket med polisen. M3 var riktigt bra på att flytt från polisen. Den var riktigt bra. Jag hoppas den här Lambo kan hålla sig. Och jag hoppas också att ni följer med på Instagram, för annars kommer jag gråta ännu mer. Håller på att rulla upp till startlinjen för vår första race. Jag valde ett race som vi får ungefär 50 000 rep ifrån. Det är lite för över vår svårighetsgrad, men jag hoppas det ska gå bra. Ring Racer heter det. Och som ni ser nu, vi har 0 rep. Min facecam täcker, vi får 57 000 rep för vi tar den här. Okej, play solo. Jag vet inte, jag börjar tveka på mitt val av Aventadoren. För jag har aldrig kört den här med polisen som sagt. Och jag vet inte hur den är. Jag tog den för att den är snygg. Är det bara jag som tänker så? Jag är så här, det här blir det bra. Alltså, den är snygg, jag tar. Åh, nej. Jag vet inte om vi kommer få smaka. Jag vet inte ifall polisen kommer förstöra vår bil totalt när vi väl hamnar i jakt med dem. Jag ska försöka undvika så gott jag kan tills det är nödvändigt, liksom. Så att spruta lite flammor. Det är bra, vi ska ut och fly från polisen hela kvällen. Så att det är bäst att bara elda sönder vår bil innan vi ens fått en stjärna liksom. Är det en regera? Är det en Koenigsegg där? Jag vill så gärna ha en Koenigsegg. Vi ska köpa en Koenigsegg. De är så dyra alltså. De är jättedyra. Alltså jag blir lite rundknuffad. Vad händer? Vad är det här för race? Det är en boxningsmatch. Jag kommer hit för att försöka få upp min polisnivå. Så jag bara Mike Tyson här och vevas liksom. Ja, det är sjukt att jag vevar. Okej, let's go. Men alltså det är vi. Jag gillar ändå långt vi har kommit till NFS. Alltså kolla, nu är vi ute och kör liksom med The Big Boys. Vi har en fet McLaren bredvid oss. Det blev omkörd av en Riera innan. Det blev blivit omkörd av en Huayra för någon sekund sedan. Huayra. Alltså det är bara, det är fett. Jag gillar det. Det är kul att vi kör. Alltså vi kör de maxade bilarna nu. Det är inte så här. Ni fattar, vi kör inte lagom snabba bilar utan vi kör de snabbast. Jag gillar det alltså. Den här bilen var inte jätteskön på svängar också. Man behöver använda mycket handbroms. Ska jag köra genom trädet, tack. Jag ska kolla live tuning. Traction control, på med traction control. Nu ser jag inte när det är där för min face kan täcka, men jag satte på traction control nu. Det brukar hjälpa rätt mycket med en trackbil. Ja, kolla. Nu kan jag ta mycket skarpare. Alltså den håller den bättre alltså. Man behöver inte, kolla jag kan, det går mycket bättre att svänga nu. Den håller så mycket bättre när man bara låser i hjulen. Det är inte, jag vet inte, jag märker inte så stor skillnad. Alltså typ i Forza, alltså det är dag och natt med traction control på och av. Det. Men i NFS så det enda jag märker när jag traction control missade jag checkpoint, vad du det? Det enda jag märker när jag traction control på är att, vet du det? Att jag kan svänga bättre och sen så driftar man mer när man har, alltså man kan inte drifta om man inte har traction control eller om man har det på. Så att jag vet inte, jag märker inte överdrivet stor skillnad på att vara med, alltså med trackbilar. Just det, alltså när man inte har på det, så att jag skulle bara rekommendera att köra det. I alla fall på era banbilar. Ifall ni har en rallybil som jag absolut inte har fått så bra. Och där. Okej, vi ligger inte jättebra till racet. Jag tar en matare nitro. Jag vet inte. Jag kör alltid en stor nitro.
Men jag vet inte, det är inte jättenice. För det är det man får så sällan så läge att kicka ut en stor nitro. För det är, alltså det är ett stort commitment att ratta en stor nitro. För den håller i länge. Det hade varit skönare att ha fyra små känner nästan. Men jag kanske borde gå över till fyra små. Kanske borde köra det lite oftare. Okej, 50% av racet klarat. Vi ligger tvåa nu så vi börjar komma i kapp. Åh, den där lampan är så snygg. Alltså det är ju klart att vi ska ut och köra polisjakt med den. Alltså. Om man hör regerna framme. Det är något som ett monster. Det var den ni hörde? Ja, det är det. Ja, det är den man hör alltså. Åh, wow, vad mörkt den låter. Väldigt djupt. Alltså vår lampa är väldigt gnällig jämförelsevis med den. Alltså. Okej, 67%. Sorry kompis, jag måste vinna det här. Alltså. Det är viktigt också sen när vi kör heat races, när high heat races, är att vi kommer topp 3. Då är det inte vinna som gäller, utan topp 3. Så att det kommer ut 2 år lugnt liksom. Och då får man de här ultimate delarna. Så att det är vi... Nitro nu. Perfekt dragstyrka. Det är vi ute efter då. Ja, det här var ultimata dragstyrkare. Man hade inte kunnat be om en bättre dragstyrka. Det här var sjukt alltså. Det var en perfekt draka. Okej, 80% mina vänner. Det börjar bli spännande alltså. Jag ska ta och race lite till race. Jag kommer nog säkert vinna den här, säger jag samtidigt som jag kört in i bil. Och sen så förhoppningsvis blir det inte snutjakt allt för snabbt. Utan vi vill vänta lite. Vi försöker köra race att få på rätt level alltså. Det är det som är bästa sättet som jag har hittat i alla fall. Åh, wish me luck mina vänner. Wish me luck mina vänner. Och där är vi över mållinjen. Det där var vårt första high heat event. Så att nu har vi 60 000 mer rep och en volatile part. Alltså en ultimate del. Nice. Okej, nu börjar likna någonting. Vi är inte så mycket heat level dock. Vi är fortfarande bara på level 3. Och vår rep är 356 000. Så att det är fortfarande väldigt lågt det alltså. För vi behöver ju upp 1 miljon. Men samtidigt, vi har ju bara gånger 3 nu. Sen får vi gånger 4 och då fattar ni att det kommer börja. Då börjar ösa in liksom. Så att, har vi några poliser bredvid oss? Eller står jag... Jo, det kommer polis. Jag måste ställa mig lite bättre så jag kan kolla vart vi ska åka. Vi behöver åka till ett nytt race. Men jag vet inte vart vi ska... Kan jag bara ställa mig här? Jag ställer mig här. Stäng av motor. Okej, så. Snabbt. Kolla efter nästa race snabbt. Något med typ 50 000 rep eller något vi känner. 44 000, 40 000 var det där va? 9 000, ingenting. 42 000. Vi kör det. Den är lite över vår level, men... Så nice att starta en Lambo och sådär, bara gasa iväg och sådär polisen efter. Jag älskar dig med speedspel alltså. Jag bara gör det, det är bra känsla ju. Det är bra känsla ju. Okej, okay, vi ska försöka undvika polisen på vägen dit. Åh gud. 1 miljon rep mina vänner. Alltså jag vill ha den här achievementen. Jag vill ha rekordet. Det vore så nice. Jag ska verkligen kämpa alltså. Jag börjar bli nervös mina vänner. Jag racer på för fullt. Vi har, alltså vi nådde precis hit level 5. Och det som händer när man når en ny nivå är att man får ju gånger 5. Alltså ni fattar, gånger 4, gånger 5, vilken nivå man än är på. Så att nu är vi uppe i 800 000 rep. Vi är uppe i 800 000 rep. Jag har inte haft polisen efter mig än. Jag har inte haft den. Jag har sett poliserna, de har stått typ i startlinjen på race och lurat. Men jag bara flyger förbi dem, det har gått jättebra. Så att än så länge jag bara kört vanliga race, ingenting speciellt har hänt. Men jag börjar bli nervös, för nu börjar vi komma upp i 800 000. Saker som jag tror kan döda oss och förstöra liksom vår run är samma sak som hände med förra avsnittet. Nu är det lite spoiler alert om ni missat det. Jag lovar, det är fett värt att kolla på. Men jag blev ju sönderjagad av rhinos. Jättemånga såna här stora såna här pansar rhinos som jagar den och åker in mot den. De förstörde min dag, så jag var tvungen att väja hela tiden. Sen så möter jag en sån i en kurva. Jag möter en sån i en kurva, ingenstans åt vägen. Så jag drar offroad. Och sen så helt plötsligt bara är ett träd. Rep, 1 miljon! Fick vi så mycket från det? Vad gör vi nu då? Vart är level? Måste vi köra level 5 eventet ens? Det är där nere. Vi behöver inte köra. Men vi är tråkiga för inte. Vi är fegisar för vi inte kör det. Vi måste gå och köra. Alltså. Jag har inte ens flytt från polisen. Alltså. Jag har inte ens haft något bråk med dem. Så. Men det som förstörde var att jag körde in... Sväng inte. Oh my god. Alltså jag trodde vi skulle möta. Jag trodde vi skulle möta den polisen. Jag trodde vi var körda. Det såg ut som vi skulle möta honom rätt på alltså. Okej. Vi klarar oss. Tack gode gud. Det där var lite spooky. Jag såg lite väl nära. Gud. Men det som hände var att vi körde in och sen så åkte jag offroad. För jag blev tvingad offroad. För annars är en polis framme. Annars hade jag bara kört in i väggen alltså. Eller in i tanken framför den. Så att då så träffade jag träd. Och det var ingen fara när jag träffade trädet. Men min bil blev så här konstig så att den fastnade och stod stilla. Och när jag stod stilla och inte kunde röra på mig. Typ jag hade svart skärm eller vad jag hade. Då så blev jag arresterad av 15 poliser som hade kommit ikapp. Så att... det är det. Vi ska vara försiktiga med offroad.
vi ska vara försiktiga med vart vi rör oss. Vi vill röra oss på slingriga vägar för att kunna bli av med polisen snabbt. Men vi vill inte möta en sån här rhino på slingriga vägar. Det är det sista vi vill. Vi har en bra bit ner till eventet. Vi är level 5 eventet. Vi vill ju köra det så vi får en till heat event eller en till del. Men alltså det är en bra bit ner dit, mina vänner. Det är en väldigt bra bit ner dit. Jag ska försöka ta mig dit utan att någon polis gör oss på vägen. Det är det sista vi vill. Vi vill inte hamna i polisjakt nu. Vi vill bara ha heat event 5-delen, vinna racet eller komma topp 3. Få en till del till vår Lambo. Åka hem till garaget, banka allting. För jag vill inte tappa några pengar, jag vill inte bra med vårt nya rekord. För det här är nytt rekord för oss. Det här är nytt rekord. Åker vi hem nu till garaget, tar vi nytt rekord. Vi måste bara ta hem en till del och klara oss hem. Alltså, jag är på riktigt, det är svettiga hem. Han svänger om. Jag tar en annan väg, jag åker hitåt. Jag vill inte ligga på samma väg som den på isen. Han svänger till vårt håll. Vart är vi ska, alltså vi är precis framme i racet nu typ. Jag ligger lågt i som kör förbi, han är där framme alltså. Åh, det här är så jobbigt! Jag hatar det här! Jag pallar inte alltså, mitt hjärta. Det är som, samma sak som att du spelar Fortnite när det är 5 pers kvar. Alltså man blir så nervös. Åh gud, jag klarar mig. Alltså man blir så nervös, man bara ser när den där polisen dyker upp och man ser att den tittar på en. Alltså det är det som finns. Samma sak i Fortnite när det är 5 pers kvar, så bara sitter med en buske som inte vet om. Alltså man blir så rädd. Åh gud! Sista racet för kvällen. Vinner vi det här, åker hem till garaget, vilket garage som helst. Alltså då är vi ska kolla, vart har vi våra garage? Innan vi gör någonting, vart har vi garage? Vi har garage här nere. Vi har garage här, vi har garage här. Och här är stora garaget. Sen har vi också 2 garage i stan. Plus ett garage, 2 garage där uppe. Vi har mycket garage att jobba med, väldigt många garage. Hur många har man haft? 18 stycken eller 15 stycken? Här står de Porsche. Hey nice, maffiamannen, heja på mig alltså, heja på mig kingen. Heja på mig alltså. Oh, jag är rädd alltså, jag hatar det här. Oh. Okej, andas. Det är bara att andas alltså, det här kommer gå bra. Kom igen Morris, du klarar det. Jag hejar på dig. Vi syns på efterlisen. Jag ligger etta, jag kommer om etta. Okej, första plats i racet. 30% avklarat. Vår bil är inte krockad. Det är jag väldigt tacksam för. Jag har kört så bra jag kan ut och undvika att krocka. Oh! Va? Vad var det där? Varför? Vem gör så? Evil level 5 racer, sjuka! Och du är med! Varför? Okej, vi ligger plats 6a. Vi måste upp till 3, topp 3. Har vi nitro? Kan jag ta den? Jag vet inte. Jag blir omkörd av alla. Vi ligger på plats 7 nu. Nitro. Mörsa. Det är så svårt att se. Det går så snabbt. Jag hinner inte se. Han bara använder halva nitro och krocka in honom. Åh, jag ser, alltså det går så snabbt, man ser inte alltså. Vi ska vänster, skarp vänster. Väldigt skarp vänster. Men kolla, vår bil har, alltså Lambon är förvånansvärt bra på att ta krock. Jag orkar inte, jag krockade in det där. Okej, det där gjorde mycket ont. Men alltså Lambon har, den har tagit några krockar. Men jag försökt köra så bra jag kan. Men nu alltså, jag börjar tappa mig fokus, jag börjar bli känna mig galen. Jag är 60% klart på racet och vi ligger sexa. Kom igen då. Nej, det var de bil som kom där, varför kör du där? Någon annan spelare krockade in andra spelare. Då hade man maffia. Han kanske också jagar polisen. Vilken timing att han kommer där alltså. Okej, vi måste komma upp topp 3. Vi måste flytta upp oss. Vi är 3 bilar måste köra om. Och det är 70% klart av racet. Och polisen efter oss. Här, femma. Femma, fyra. Nitro, ge mig fyra. Ge mig nitro. Och där är en polis. Oj, jag körde in en polis. Jag hann inte använda nitro. 84. Oj, jag ligger 3. Åh, det här var så bra. Kom igen. Här. Vänster. Undvika krocka bilar. Har jag mer nitro? Jag har det. Det är en bil framför oss. Det är bil överallt. Två på slutsträckan. Okej, vi är klart det. Alltså det här är värsta med om. Jag orkar inte sånt här. Jag mår inget bra. Alltså jag mår dåligt. Okej, vi är klart det. Vi fick en del. Nu behöver vi komma till garaget. Vi har polisen efter oss. Åh nej. Vi har en snuthelikopter också. Escaping. Nej. Han kom till hjälpa. Escaping. Helikopter ser oss inte. Kör. Escaped. Okej, garage. 1,3 miljoner rep. Vart har vi garage? Jag kommer inte ihåg. Vi kollade på kartan vart de var. Jag glömde bort. Vart är garage? Här. Det är jättelångt till garaget. Kör. Vi har typ en mil till garaget. Oh my god, du skojar. Bensinmack. Vi reparerar bilen. Jag har inte använt några repairs än. Okej, 2 repairs kvar.
Undvik poliser, se ingen, gör inget, titta inte ens konstigt. Försäkring betald, bilen är påställd, den sticker inte ut va? Bilen sticker inte ut, eller? Kanske lite. Åh, du skojar alltså, du skojar. Åh, jag önskar typ fan ställa man kan åka in och så lacka om bilen så att man inte så blir wanted ifall... Kolla, det är fett nice. Tänk att man kan åka in till så här shady ställen så lackar man om bilen snabbt. Ni fattar typ som man gjorde i taxifilmen. Jättebra, det är en fransk film som heter Taxi, jag älskar den alltså. Så lackar man om den och lackar så här, bankrånen lackar om sina tre mässor. Och så kör de bara lagligt, för det är ingen, de har inte gjort någonting, det är ingen som vet om det. Fattar nu för bara att de åker in till ställe och bara lacka om vår bil, typ ta bort vingen. Och bara typ så här, ta bort, täcka näsborrarna på Lambo så att så här, den ser lite mer normal ut. Och så bara cruisar vi hem som ingenting, typ en grå Lamborghini, jag hade inte ens, ni fattar. Det hade varit så nice, för då skulle det kunna vara så att typ så här, man blir inte stoppad av polisen så länge man kör lagligt. Så fort du gör något olagligt, då kommer du bli tagen, alltså då kommer de börja jaga dig. Men då skulle man tvungen att köra så här 30 km i timmen hem hela vägen. Vilket hade varit fett kul alltså. Men, så länge inte dyker upp några poliser nu mina vänner. Tror jag vi gjorde det alltså. Då tror jag vi har gjort det. Hej, kolla, Maffe är här framme och väntar alltså. Undrar för någon från kanalen. Är det någon av er som kollar som är Maffe eller? Han står och tutar, mamma! Vilken kompis alltså! Han var soft! Det måste vara någon av er alltså. Vilken broder. Så där, man blir bara glad av det där. Jag är nyfiken. Jag är sugen på att se alltså. Nytt rekord mina vänner. Det förtjänar en like. Alltså det förtjänar en like. Jag har slitit. Night ended. Achievement! 60G också. Cashing in. Banked 1 million rep from one night. 264 000 rep gånger 5 alltså. Till 1,3 miljoner rep mina vänner. Wow. Det där är bra kämpat. Lite tråkigt att max level är 50. Jag tycker det är jättetrist. Jag hoppas att vi gör något åt det snart. Men vi har i alla fall repen. Vi fick achievementen. Och Root Supercharger avgasrör Ultimate Plus. Ultimate Plus på båda va? Oh! Båda är Ultimate Plus eller hur? Okej. Avgasröret var Ultimate. Oh! 395. Ej mina vänner. Köp den med en gång. Equip item. 395 har vi nu alltså. Och vad var Superchargern? Vi har Screw Supercharger nu. Vad gör Roots då? Hur mycket bättre är... Nej, den är sämre. Roots Supercharger. Give a boost, maximum boost at low speeds. Instantly when pressing the throttle. But the high-end boost is lower. Okej. Det är ändå värt att tänka på beroende på vilken bil man bygger. Men vi vill låsa upp typ dubbelturbon. Den kickar upp oss till plus 400. Så att, okej, så att vi skippar den här Roots Supercharger. Den kommer vara bra i framtiden för vissa bilar. Men just för Lambo så kör vi vidare med vår Screw Supercharger. Också lite samma grej liksom. Fortfarande supercharger som supercharger. Men wow, 395. 5 poäng närmare 400. Vi fick också fett bra med pengar. Fick vi inte typ 150 000 för den natten alltså. Vi är nästan 600 000 nu. Lambon, du gjorde förvånansvärt bra ifrån dig. Den var riktigt bra från fly från polisen. Alltså 10 av 10 bra på fly från polisen. Det där var nice. Det där var riktigt nice. Mina vänner, tack så jättemycket för att ni kollat. Det har varit fett spännande, fett kul. 40 minuter lång i inspelningen. Så att jag har kört ungefär 40 minuter. Jag har inte pausat inspelat någonting, inte tagit några pauser. Så att 40 minuter ungefär tog det sedan 1,3 miljoner rep. Så att ifall någon som vill slå det, droppa gärna i kommentarer. Säg att ni spelar typ en timme. Och så här, man får pausa typ att tur och så med på det. Bara så här, hur mycket rep kan man få på en natt? Nej, försök inte. Fett jobbigt. Nöjer med en lille. Hörrni, tack för att ni kollat. Vi ses, hörs. Hej då.